Detta har hänt. Var alla vuxna? Alla lärare gömde sig för oss. Det var så coolt. Vad tänker du göra? Precis vad jag känner för. Låt honom vara. Jeffrey, min brorsa. Passar det bra på Paris? Jag har ett meddelande för domedagsstora här. Men du får se. Nej, du får se när jag berättar för de andra om allt ditt bus. Så måste ni ta er till Spartikelprojektet. Jordens framtid, den vilar i era händer nu, barn. Spartikelmysteriet. Sökande. Passa mig. Glöm det. Kom igen. Kämpa på den här då. Yes. Reese, ge mig Doras laptop. Du får den inte. Du tror mig inte. Men där finns bevis för vad som hände med de vuxna. Vi måste få titta. Snälla. Ja, visa oss dina bevis nu, Reese. Vi behöver skratta. Polaräven till snögåsen. Mamma Anka till polaräven Filip. Det är baddags. Flyg, snögås, flyg! Frankie, stanna! Reese, kom tillbaka! Stanna, Frankie! Nej! Fånga! Fick den! Mål! Nu måste ni ta er till Spartikelprojektet och sammanlänka vår dimension med er dimension. Vi kommer att anstränga oss här på vår parallella planet och ni måste göra detsamma på er. Jag försökte varna dem, men ingen trodde på mig. Jag visste att energin som producerades när maskinen sattes på skulle öka till helt andra nivåer. Högre, starkare, mycket mer kraftfull. Dora, är du där inne? Jag ska hjälpa er så mycket jag kan med ert stora och ädla uppdrag. Farväl. Dora! Lycka till! Och vi ses i kvantumportalen. Vilken superbra kortfilm, Kat. Tastig kvalitet, men hon var bra. Har du fler? Liam, det var ett riktigt meddelande från en riktig människa. Dora spelade in det innan de satte på den största maskinen i världen som fick alla vuxna att försvinna. Vilka ville hon varna? Varför lyssnar de inte? Ursäkta, kvantumportalen? Kvantumportalen är... Det är där vår dimension och de vuxnas dimension möts. Ja, ah, kommer bara Sludge vara där? Det är allvar. Lyssna. Nu måste ni ta er till Spartikelprojektet och sammanlägga. Måste vara elektriciteten. Jag ska kolla. Så, om vi ska söka efter Spartikelprojektet, var hittar vi det? Platsen är topphemlig. Det kan vara var som helst. London, Manchester. Jag går inte till Manchester. Vad ska vi göra när vi kommer dit? Vad det nu än är. Det är väl knappast någon stor knapp där det står tryck här och få tillbaka föräldrarna. Dora vet vad vi ska göra. Tror du jag tänker lyssna på dig? Mm. Strömmen har gått, det är helt dött. Säkert samma sak överallt. Snart försvinner nog vattnet och sen... Vem vet? Och vi behöver vuxna som lagare. Jag längtar efter mamma. Min pappa. Han har ju bara mig. Måste kännas för de vuxna som det gör för oss. Så. Vem röstar för att vi reser till Spartikelprojektet för att hitta de vuxna? Okej, så jag gör en kort lista på vilka som drar och vilka som tar hand om Liam och Frankie. Så du är chef nu alltså? Åh, så du kan hitta Spartikelprojektet menar du? Kan du det, kan jag. Någon som vill ha lite kul? En lek. Utmaningen är att fixa nätaggregatet på hotellet. Sadiq och Kat är gruppledare. Den som vinner får leda gänget som letar efter Spartikelprojektet. Okej? Okay? Bra. Ta i hand på det. Kat, vi har ett erbjudande till dig. Vi har information. Ett hemligt vapen att vinna utmaningen med. Sadiq har erbjudit sig att lära oss att köra. Övertrumfa och informationen är din. Tyvärr, jag har redan en plan. Då säljer vi info till Sadiq. Gör det. Lek ni era bilskolelekar. Då har Sadiq att göra medan jag stormar iväg mot Spartikelprojektet. Jag vet vad det är. Då sticker vi då. Vänta, vi har inte valt ut grupper. Åh, inte.
Jag och mitt team. Vi ses. Vänta på mig. Åh, ditt halsband ger mig huvudvärk. Det är som att hon har ett sjätte sinne eller något. Holly tror att Reese driver med dig. Grym idé, Jordan. Vi går och kollar. Vi har förlorat, eller hur? Jag såg några vetenskapsmän på TV:n och de byggde ett hamsterhjul. Gnagarna sprang i den för att göra elektricitet. Ja, det... Jag var bra. Men kan du ta och lyssna för en gångs skull? Jag kan faktiskt också bidra. Med vad? Typ... jag kan massa saker, eller hur? Liam? Frankie? Okej, då så. Jag och Ami ska iväg och hämta utrustningen. Du kan väl ha koll på de här två? Det fixar du väl, Tia? Du, Liam! Ska vi käka lite glass? Glassen kanske finns där inne. Vi får snabba oss innan den smälter. Wow, kolla på det här. Kolla in mig. God. Ska jag ta ett bagage, madame? Kanske lyxviten är ledig. Till er, madame, har vi en mega lyxsvit. Den är så svit. Oh. Oh, det där var väl ingen råtta, va? Du är så mesig. Räds icke. Super Jeffrey ska skydda er. Du är lagom super. Det är visst. Du, jag kan flyga. Jeff, nej! Jeffrey! Han kan ha fått hjärnskakning. Upp med honom med Jeff på mobilen. Jag får min egen talan, tack. Lugna er. Lugna er? Men vad sysslar du med? Lägg av! Behandla mig inte som porslin. Hallå! Killen mår bra. Nu vinner vi den där utmaningen, okej? Okay? Kom igen. Kom igen nu, Dynamo. Gör ditt jobb. Behöver fler cyklar. Och fler cyklister. Liam! Frankie! Jag vet en ny lek! Vi kanske borde gå upp nu, Frankie. Tia kan nog bli sur. Liam! Vad har du gjort? Frankie! Liam! Var är ni? Vindturbinerna borde lösa alla problemen. Är du säker på vad du gör? Frankie! Liam! Jag trodde de var med dig. Gjorde jag med? Här är det. Farfars hus. Är det här ett museum? Han var gruvarbetare i den där gruvan i Sydafrika. Och en i Yorkshire. Det tog visst koll på honom. Hörrni, slut på rundturen. Hur hittar man garaget? Jag kan visa. Bra. Sprängning om
10, 9. Låter mer än vanligt. Tada! Hemligt vapen, vi vinner. Solpaneler, ekoenergi. Jackpot, Jordi. Du, jag och Jeff på uppdrag. Det ska nog gå bra. Men åh, kom igen, det funkar inte med Jeff. Din brorsa är tuffare än du tror. Det blir inget. För någon av oss. Vad håller du på med? Det är privat. På alla foton av Jeffrey är du också med. Som att han inte klarar sig utan dig. Eller så klarar inte du dig utan honom. Sen jag var liten så sa alltid mamma och pappa att vi behöver hjälp och ta hand om Jeff. Det gjorde inget. Faktiskt inte. Men nu hänger det bara på mig. Tänk om något skulle hända med honom. Skulle något hända med Jeffrey? Tänk efter lite. Vem dog utan hit när labbet var fullt med gas? Var är ni? Frankie! Liam! Ingen vet ju att vi är här, Frankie. Hjälp! Hjälp, snälla! Vi är nere i källaren. Hjälp! Jag kommer! Känner inte energin? Vad menar du? Den förstorar allting. Alla ljuden. Och ljuset. Alla kraft vi inte kan se. Reese! Reese, kan du höra mig? Det är en hypoglykemisk reaktion. En i skolan får sånt. Jag såg det. Ljuset. Nu börjar hon igen. Det finns ju inget här. Jag ser ju det där. Söta katter 2008. Va? Blacktorgruvan, 1957. Den magiska gruvan. Vad? Viktorianerna kallade den magiska gruvan. Luminit hittades bara i en enda gruva. Blacktorgruvan i Yorkshire. Reese kände att det fanns här. Precis som hon såg Anitas rosa barnhjärta. Ni gav ju henne info. Du och Jordan berättade för henne vad det farfars 50 sten var. Varför skulle vi gjort det? Om ni håller på med något skämt. Men du såg ju vad den gjorde, Holly. Ja, och? Vissa kristaller reflekterar ljus. Hallå? Vi har ett riktigt problem vi måste lösa. Vi har inte tid med allt det här knäppa. Hon är inte galen, Sadik. Nej, men hon beter sig ju så. Vi sticker. Nu. Stenen då? Allt ljus är bra ljus. Ta med den. Hörru, vad är det? Kan du se mig nu? Ja, vem mer skulle gå i såna skor? Sugen på en tur till källan? Ja. Tia! Och en insatsstyrka. Vad är... Funkar den fortfarande? En kombi mega gaspanna. Den är så bra isolerad att värmen fortsätter cirkulera.
Otroligt effektiv. En sån kan spara tusentals med elfakturor. Pappa har en rörfirma. Hur får vi den stanna? Det går inte. Den drivs på gas men styrs av elektricitet. Regleringen pajar för att strömmen bröts och nu sköter den sig själv i princip. I princip fortsätter den att värma. I princip, ja. Vi måste klättra ut. Vi måste se till att den inte exploderar. Vi behöver Sadiq. Inte nu. Vi måste lösa det här själva. Sadiq. Callum. Vad har ni där då? Vad snackar jag om? Det spelar ingen roll vad det är. Vi tar det hur som helst. Nytt gäng, Callum. Insåg de andra vilket idiot du är? Endast de starkaste överlever. Kvar är de bästa i gänget. Var är Cat? Jag saknar henne. Ni kommer att förintas. Mina ben ska krossas. Nej, kom tillbaka! Mina hjärnor ska mosas. Ni kan inte komma undan, The Jeffmeister. Jeffrey! Gruvlampa plus luminit lika med jobb utfört. Genialt, Jeffrey! Vad säger man? Jag är hjältetypen. Tjusigt, brorsan. Det här ska funka. All glassen borde kyla ner pannan. Jag tror det räcker. Bra, för det var sista chokladen. Är den lagad nu? Nej, men vi har vunnit tid. Inte mycket. Så fort glassen har smält kommer temperaturen stiga och den exploderar. Visst, Ami? Uh-huh. Okej, nu sticker vi. Du först, Liam. Okej, sen går Frankie. Minns du när du var tre och du klättrade upp i garderoben? Kommer du ihåg det? Sadiq tyckte det var så roligt, han sprang och hämtade mig. Det är såklart. Er mamma lockade ner dig med en syltmunk. Jag tror aldrig jag skrattat så mycket. Du är en klättrare, Frankie. Så klättra. Okej, Ami, din tur. Inget problem. Någon måste få elen att funka och någon måste berätta för er om det funkar. Jag kan sånt där och jag kan ta mig härifrån på nolltid. Är du säker? Vi skulle ju iväg på ett äventyr. Här, jag tar den här walkie-talking. Du kan använda Frackis så ger jag dig jämna uppdateringar om pannan. Jag tror jag kan räkna ut på minuten hur mycket tid ni har på er. Och jag kan se till att vi vinner väldigt dyrbar tid. Det är stabilt nu. Men glassen smälter fort. Säg och Kat att få fart på turbinerna. Okej. Ja! Sätt fart! Hjälp till här! Kat, Tia rädda oss. Tia är ett rent geni. Okej, så du leker med de små barnen. Du kanske har något att bidra med. Ja, och du med, Cat. För får inte du fart på elen snart, så har vi snart inget hotell. Jag ser det där ute. Har ni syjunta? Sätt lite fart nu. Det är panna där nere som snart exploderar. Vi måste komma på ett sätt att få ström nu. Okej, vi letar reda på de andra. På det hela taget, vann vi. Vad har hänt mer? Fyra solpaneler, det hjälper väl inte? Lyssna, vi har ett nödläge. Inte bara det, vi har luminit. Det är lugnt, det smittar inte. Jag bryr mig inte. Dålig förlorare. Du förstärker ljus, ljud och ris tydligen. Lyssna på oss! Håll tyst! Tackar, vi har ett nödläge. Pannan där nere kommer explodera om vi inte får fram nog med el för att kyla ner den. Sadiq, vi måste samarbeta. Ja, kom igen. Ta baksidan.
nu. Hör dig, snögåsen. Temperaturen går upp, jag slår på jordgubbsglass. Och kom ihåg, när jag säger kört, då exploderar du. Polaräven till snögåsen. 10 minuter. 10 minuter, sen är snögåsen rökt. Finns ingen sol. Ingen vind heller. Det räcker inte. 90 sekunder, skynda er! Snart, Ami, vi jobbar på det. Vi har ström, men effekten är för låg. Vi genererar inte nog med elektricitet. Vi borde väl sticka ut då. Det är bara sekunder kvar. Tiden rinner iväg. Kör, kör, kör! Jag trillar. Jag kan inte röra mig. Vänta! Vi kan inte lämna honom! Det är små bitar av oss alla. Nej! Kom igen! Skynda dig! Han måste lämna dig! Skynda dig! Skynda dig! Skynda dig! Skynda dig! Kom igen! Kom igen! Skynda på! Skynda dig! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Vi räddade! Jeff, nu fattar jag att du är lika stor tillgång i sökandet som alla andra. Visst, fast jag sticker inte. Det gör du. Va? Alla här får lära sig att ta ansvar för första gången. Men du har alltid fått vara vuxen. Men det har aldrig stört mig. Kanske det borde ha gjort. Så stick. Rädda världen. Ha kul. Bad barn. På tiden, eller hur? Tysta! Tackar. Jag har något att berätta. Vi har gjort framsteg. Varför blir jag nervös? Reese och jag tror att vi har listat ut var partikelprojektet finns. Ja, Illuminitgruvan.
Tror ni att partikelprojektet finns i farfars gruva? Black Tor. Ja, partikelacceleratorer finns oftast i marken, så en gruva, det är ju smart. Dora sa att hon visste att partikelprojektets energi skulle förstärkas enormt, men ingen lyssnade. Så vetenskapsmännen satte på maskinen och jag sykte lite snett. Lumeniten i väggarna kring maskinen förstärkte energin, precis som stenen förstärkte megafonen och ljuset i tunneln. Jag fattar. Det var därför viktorianerna kallade den magiska gruvan. För att luminit förstärker energi, ljus, värme, ljud, rubbet. Wow! Tänk er en hel gruva med sånt där. Kapow! Ja, jag köper att partikelprojektet finns i den magiska gruvan. Låter häftigt. Då packar vi för resan då. Wow, jag blir snurrig. Vem vann tävlingen? Det var en gruppprestation. Vi är luminit. Vi förstärkte varandra. Upp med handen, kära spartiklar. Alla ni som tror på Kat och Sadiq som ledare för gruppen som satsar på spartikelprojektet, sökarna. Och Tia och jag som bossar här på ranchen, för ranchisterna. Yes! Var är Tia? Så du sitter bara här? Hur är det med dig? Kat, du sa att du skulle ta hand om mig. Jag vet, men Tia tar bättre hand om dig, Frank, än jag klarar av. Vi ska hämta din mamma. Vi ska hämta allas mammor och pappor. Jag lovar. Så, hur ska vi ta oss till partikelprojektet? Yeah, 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 yeah! Oh, yeah! Ja, inte på den. I alla fall. Yeah! Nästa avsnitt. Destination Yorkshire Moors. Vem stängde av vattnet? Toan spolar inte. Ah! Hjälp! Hjälp! Här borta! Jag kan alla trycken. När jag kommer tillbaks ska du avguda mig. Race! Hjälp oss! Vi kommer dö! Domedagsdora försöker säga oss någonting. Kom igen, Race! Rädda oss!